Den filmen ni nu får se, den är inspelad 1992 hos Birger Lundberg i Ökörn. Jag kanske skulle berätta lite grann om hur den här filmen, tillkomsten av den här filmen. Jag var ofta hos Birger och vi gick igenom om gamla saker och om saker som hände runt omkring på det här Finnmarken. Och då frågade jag en gång Birger om det var ingen som om ingen hade filmat hans spamlingar. Men det sa han, det är ingen som har gjort. Då sa jag, om jag får ta i en kamera och får vi då filma, jag mycket, mycket gärna. Sen gick det några månader och jag var nere här på byn. Då kom det en och sa åt mig att nu ska de filma Birger Lundbergs samlingar. Jag var bra, så det var jag tänkte ju. Det var bra. Sen träffade jag Birger lite senare. Då sa jag till Birger, ska de filma dina samlingar? Han såg förvånad på mig länge och tittade. Ja, skulle inte du göra det? Så att på det viset kom den här filmen till. Sen skaffade min son och Roger kamera och vi kom överens med Birger att vi skulle filma. Och nu får ni se vad det är. Ett resultat av det. Jag är fattig bonding, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina oxar, hojtar, visslar och svär. Jag är fattig bonddräng och jag tuggar mitt snus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blivit livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. Prästen kan väl sova hela måndagen, men för en fattig bonddräng börjar knoget igen. Så går hela veckan, alla dagar och år. Jag går med min lie och jag plöjer och sår. Jag kör mina hoxar och jag häckar mitt hö. Harvar, gnor och trälar och till sist ska jag dö. Står där fattig bonddräng in vid himmelens port. Lite rädd och ledsen för det synder jag gjort. Då är vi på besök hos Birger Lundberg i Svartjönstorp, Ökörn utanför Grängesberg. Och vi ska be att han berättar lite grann om sina rika samlingar, om gamla grejer. Och vi befinner oss nu i källarvåningen och han har om smörtillverkning har han sagt att han ska börja. Och vi lämnar över till Birger, han får fortsätta här. Ja, alla de här sakerna som du ser här, det är sånt som användes i smörtillverkningen. Från långa tider tillbaka så har det ju gått till på ungefär samma vis och fram till sen tid. Vi börjar med mjölkhinken, som är den här stora hinken. Det är en ladugårdshink som de tömde stävan. De mjölkade i den här alltså. Och sen tömde, när den här var full, då tömdes det i den där stora hinken, som sen bars in
när den var klar. Görriktningen. Nästa etapp, det var ju att björken skulle silas upp. För att grädden skulle, som sen skulle bli smör, skulle gå. Det där är en mjölksil och där i de allra första tiderna, då drog de i det här lilla hålet, där la de i en envis tapp bara, som höll emot skräp och sådär. Men sen kom mjölkdukarna som de la i här, och då silade det ju på ett helt annat och bättre sätt. Och då, det här, allihop det här, det är uppsilningsfat. Här silades det upp vuxen mjölkträtt. Det är alltså en bit klyven ur en timmerstock med en kvarsittande gren som är urholkad. På det viset har de fått en stor och fin trätt som höll i vinnerligen. Den här tvättskålen är till för att tvätta den färdiga smörklumpen. Den är utav björk och är urholkad efter björkens buktningar, om ni ser. Och ägaren här, han hette Olof Persson, och skålen har han tillverkat 1866, och här har vi gårdens bomärke där också. Och den här skålen användes inte till någonting annat än att tvätta den färdiga smörklumpen. Och om vi vrider lite på den, så vi ser hur väldigt fin den är inne. Den här som ser ut som en sorts brödkavel, det är ju en väldigt unik sak, och den är oerhört fint arbetad. Det måste vara mycket arbete nedlagt på att få fram den här. Och när jag förvärvade den här visste jag inte alls vad det var för någonting. Men så småningom fick jag reda på att den här kaveln använder de istället för slevar och arbeta smörbiten med att arbeta ur kärnmjölken. De kavlar alltså smörbiten. Så det är en smörkavel helt enkelt. Kan du ta fram skål? Ja. Det salt som salufördes då på början på 1800-talet och framåt, det var ju för det mesta stensalt som kom i bitar faktiskt. Så de krossade den. Så den här skålen har de med en sten gjort fint smörsalt med. Så här. Och krossade den så mycket som de behövde för att salta smörbiten. Och den är så impregnerad utav salt. Så den här kommer att stå sig alla tider. Ja, det här är en så kallad vevkärna. Här slogs grädden i och sen vevar man den här tills det börjar på att bli smör i den. Och sen, den här var nog lite lätthanterligare, men det vanligaste kärnorna, det var den som står där bredvid, stavkärnan. Den fanns ju i alla gårdar. Och det fick de ju. Gummorna sa att de hade de här lilla knäna. Och så stod de på det viset tills det var smör där också. Och där var det en rolig sak i samband med det. Just innan grädden övergick till smör, Då var det någonting som närmast motsvarar våra tiders glass. Småungarna skulle vara med och ha utav det. Det hörde ihop
med alla kärningar. De ska ha den så kallade kärngåsen. Och den här har aldrig använts tydligen för någonting annat. Se vad fin den är inne. Skedan är barnskedan. Rasken som rymmer närmare 2 kilo smör eller 4 skålpund efter gamla tidens beräkningar. Och det roliga med den här är tillverkad i palahöjda. Och såna här askar, det hade de som körde tackjärn ifrån Strömsdal och Gravendal och ner till Kristinehamn. Och de var borta ungefär en vecka, sen kom de igen och hade andra varumässor tillbaks upp till Säfsbruket. Den här skulle laddas, om man så säger, med hälften smör och hälften med smör. Och det skulle räcka under en sån där veckolång arbetsresa. Det här är en rätt så originell sak det också. Den här kallar de upp i Floda i synnerhet. Floda Björbo, där sådana här användes i alla gårdar för smörstake. Smörbiten sattes fast på den där. Så de kunde ju gå och bära smörbiten tvärs över golvet så här och den halkade inte av. Därför skulle den där pinnen vara kvar. Och det här är ju den vanliga att dekorera smörbiten med. Det här som kommer här, det är en så kallad smörform. Vi ska först titta hur den ser ut så där inne innan man tar isär den. Och sen drar man ur en pinne här och då får man isärfläsen här med de här vackra dekorationerna. Allting utav trä, gångjärn utav trä och till och med det här locket som blir alltså toppen på smörbiten är så här vackert skuren. Det här är en sån där statussymbol, så de överträffar varandra till att ha finare och större smörformer vid alla större kalas. Kan du bara lägga det? Den här lilla fina smörformen, det är också en sån där statussymbol så de skulle vara så fin som möjligt. Smöret klämdes i här och vart ju vackert avbildad när man tog ur det sen. När man tog ur det drog man undan de här och då följde den isär så att man kunde få ut smörbiten. Här är det 2 tuppar som blir på smörbiten. Och sen är det husmors monogram i spegelskrift. Och sen är det ett kors, alltså en skyddssymbol i botten. Det är inga årtal på det här, men den här tog det vara ifrån 1830 ungefär. Det här är också en smörform. Den här är originell så tillvida att det blir en fyrkantig smörbit. Storleken framgår ju ungefär. Det är ungefär 5 x 5 cm blir smörbiten. Och det var avsett att varje gäst fick en sån där smörbit till sin tallrik och fick hushålla med den. Och sen är det likadant här också. Att man drar isär den där och då ser den ut så där. Och här är husmors initialer också i spegelskrift så att det blir rättvända på smörbiten.
Årtalet är 1887. Den är i alla fall över 100 år. Det är också en smörform. Den fylldes med smör alltså. Man tryckte på med sliv och fick den väldigt tät. Och sen sköt man ur smörformen med den här. Så det då var det ett vackert löv eller någonting upp på smörbiten. Den här skulle fylla ett skålpund smör, alltså 4,5 hektar ungefär. Det här är en man kan kalla det för smörkuleformare. Långt in i våran tid när det skulle vara fint på kalas och sådär, då stod ju fruntimmerna och formade smörkulor med en kniv och gjorde pyramider. Men den här har de smetat i smör i det här och sen har de skjutit ur varje bit för sig. Och det är en ko, en liggande ko med två skyddsemblem, kors, som blir överst på smörbiten. Den här lilla bytta, det var ungefär vad en skogsarbetare skulle ta med sig på morgonen och ha och bre på middagssmörgåsarna. Så det är ju inte något stort, men det var ju meningen att han hade den här med sig hem sen och fyllde på den nästa dag. Det är en liten fin aska i alla fall, jag har en närbild på det, med så fina band. Ja, det här är ju en vanlig smörask som fanns i tusental. Massäcksaskar och allting sådär. Och på de här, det står det nästan alltid namn och årtal. Den här, han har hetat MMS, Mats Mattsson. Och årtal 1817 och gårdens bomärke. Det är ingen märkvärdig sak, det fanns många sådana där, men den här är väl bibehållen. Är det en i den här också, eller är det fura, eller vad är det för material? Vi ska se vad det här... Det är fura. Fura i det. Mm. Men en, det var mest det som var laggat. Ja, det var det. Oj. Och det är en. Kan vi gå ihop lite kanske? Ja. Den här smörbytten, den är ifrån byn, Ökärn alltså. Och den är gjord av en lagmakare som i byn kallar han för Erikesa. Erikesa, han härstammar i rätt nedstigande led från de finnar som kom hit på 1500-talet och som befolkade Ökärn sen under 1600-talet. Den här har Erikesa tillverkat 1859. Erikesa, han var hållen för att inte tro på Gud, utan han trodde på naturmakterna och så vidare. Så han, när vanliga människor begärde att få det kristna korset på locket för att skydda smöret mot härskning och så där, satte han alltid dit det för kristna solkorset också. Och den är ju rolig för den är härifrån ifrån byn Ökärn. 1859 är den tillverkad.
Ja, det här det är ett ostkärl och det är en fest man ska våga, fyra hjärtan. Och flickans namn, MKD, Maria Karlsdotter, och den här är ifrån Grangärde. Det finns inga årtal, men det är tydligen ifrån 1850-talet. Det här är ett ostkärl ifrån älvhöjden. Och det här är roligt därför att här har de gjort en stor ost och sen en liten kryddost. Det var lite dyrare att kosta på kryddor, så det fick bli en mindre ost i samma kärl. Likadant här också, att man tog isär den sen. Tog ur det här pinnarna och då följde ni se när man tog ut osten. Jag kan säga någonting om det här förmodligen där då. Ja, antagligen så är det här solkors. Det har hängt kvar sedan den tiden då de här hedniska symbolerna var allmänna i allting. Vad dumt. Det här är en stor ost som synes här, och det är också det här runda solsymbolerna. Och sen gick det att dela av det på mitten, då var det två ganska stora oster. Det här finns det ingen text på, så det där är inte. Men, och nu vänder bak sida till, det är ett väldigt fint virke i själva bottenlaggen. Det övriga enklare sen. Det här är ju en vanlig getost, de gjorde dem inte så stora, det är ett getostkärl. Också uppe från Finnmarken. Ja, det här ostkärlet, det är ett väldigt fint kärl. Det finns allting som hör till. Ett fint bomärke för gården där det är gjort. Det här är en ägarinitial från senare tid då de hade brännjärn. Och sen här är det också ägarinitialer och årtalet 1762. Det är ju gammalt och hedervärt. Och rent och fint är ner också. Men det roliga med den här, det är ju texten. Den här är uppifrån Bingsjö. Och det är texta ungefär som de talar. Människan lever icke allenast vid bröd, utan hon vill ha host. De talar ju så att de flyttar på första bokstaven. Det är en rolig och fin sak. Sen det var en historia om en ungkarl där han hade en stor gård och han skötte den där själv, och de sa att ska du inte skaffa dig ett fruntimme? Gift dig, då får du någon hjälp med gården. Och då sa han det att ska jag och er ustra, så då ska hon vara uslig. Huslig alltså. Inte uslig. Inte uslig, men uslig, sa han. Från äldre kärna. Ja. Det här är det inga konstigheter med ADS, Anders Danielsson kan det vara, 1772. Och sen är det som det skyddskors, skyddssymbol. Annars är det ingen text på den där. Men det är fin ändå den också. Det här, det är... När fäbokullorna, när de skulle tillbaks på hösten och ner till bygden, då skulle de alltid ha lisselost, kallar de det, med åt byns småunge.
Så de gjorde sådana där små ostar som de hade att dela ut när de kom hem då. Ungarna mötte dem en bit på väg och de delade ut sina lisselostar. Så tar du nästa. Det här ja, gjorde de kallar för skålpundost. 420 gram. Det var ett lagom att göra i en sån där. Det finns ingen text på den där. Det är ju fint. Jag märker på den bara där. Ja, det är fint på omärken givetvis. Bomärke här. När äldsta son övertog gården sen, då gjorde han ett streck tvärs över det. Då ändrade han bomärket till sitt, men behöll samtidigt det gamla familjebomärke. Så därför, när gårdarna gick i samma släkt, så vart det att ändra unna för unna så det lite grann på bomärkena. De ursprungliga bomärkena var ju allmänhet så att de gjorde ett kors bara. Eller också ett dragstreck och ett sådär. Men sen när äldsta son övertog gården, då kom det till fler streck. Så här ser vi, här har det varit så att det ser ut som ett L. Men sen har två kommande ägare satt dit de här sträckorna. Så fick de fortsätta bygga på bomärken. Så länge det var i samma släkt. Det här är ett av de äldsta jag har, och det är såna här virvelsymboler på dem också. Och sen är årtalet 1692. Och här ser man att bomärke här, det är ett vanligt enkelt kors. Det är också ett bevis på att det är ett gammalt kärl. Ja, det här är ett ystkärl för att röra ostmassa i innan de las i såna här. Och med hål i botten till rinna av. Och här är det ett roligt bomärke. Det är en pil med två streck över. Det här är att göra en kryddost. Då kryddar de ostmassa och la in i det. Och sen upp på den, där la de den vanliga osten. Då fick de en liten kryddost som var lite för dyr att göra något stora. Och sen hade de en vanlig ost överst. Är det rot i det? Det är rot. Flätar ut rot, så den är väldigt konstfärdigt flätad. Man säga om sådana här kärl att sen börjar de på och odla korgpil. De importerar pil från Sydsverige, så det finns en stor odling bland annat i Brinsjöberg som finns kvar än. Så jag har en korgpilbuske därifrån som jag tar ett skott där som växer utanför här. Och den var ju så mycket lätthanterligare. Men, och sen vet du, de växte kolossalt. Vart långa. Växte fort också. Ja. Eller också ett vanligt ostkärl till en rund ost. Utav en, det här är ett fint kärl. ACS. Ja, Anders Karlsson. Ja, det här är ett yst. Ostmassan, de stod över en stod och höll det här över ett större kärl och en stod och rörde ostmassan med händerna runt det här. Och det här ostkarret
karlen, det är gjort av ett kojuver. Det här är spenarna. Det här. Och de är uppspända med tre pinnar ifrån baksidan. Och det är försett med årtal. Någonstans. Här. Årtalet och ägarinitial är 1898. Ni har 28 här. 1828 är det från. Bra. Nu är det börjat. De har stoppat in pinnarna underifrån här. In i spänarna. Och då blir det att se ut sådär. Då är det ett färdigt och ystkar. Fast det måste ju ha varit kolossalt arbete att perforera. Perfekt. Det är ju flera hundra hål. Perfekt sitter hål. Ja, det gör de så. Det är förvånansvärt. Ja, det här är drickskannor. För svagdricka och för enristdricka. Det här är ju en vanlig, som de kallar för tvåkantstonka. Två kannor, 5,2 liter. Det här är också en vanlig drickskanna. Det här är en ovanlig fil. Det här är för filmjölk, alltså långmjölk. 1780. Ett fint bomärke. Och Erik Hansson. Ägarnamn. Det här är en otroligt fin sak, tycker jag. Sen är det två kannor här. De heter tre bottenkannor. Och det här tre botten, det kallar de det för att både botten och det här är precis lika. Därför säger de att det är två bottnar. Och det här är samma historia med det där. Det är två bottnar. Och det här det är ett vanligt förvaringskärl, det är en grön burk. Ja, det här är ju en drickstonka, men den är gammal, 1755. Och det här har tydligen de haft att servera i någonstans, för det är krönt mått. Så hit upp innehåller det. Nu ska vi se, en kanna, 2,6 liter hit upp till det här skärningen. Ser det urskärningen. Och nu är det stämpel, nu är det kronan stämpel runt omkring här, så det här har varit för någon sorts utskänkning. Sen det här, det är ju vanliga mjölkfat och sånt där. Den här är så gammal som 1767. Det här är ja. Det här är ett väldigt vackert bomärke. Och sen är det ägarnamnet OPJ. Och sen 1767. Det är ju alltså ett gammalt mjölkkärl. Sen går vi tillbaka hit. Det här är också en rolig sak. Det här är en kork och samtidigt ett lås. När man stoppar in den där så går det att skruva ur det här. Då är kaggen låst. Och det finns inga möjligheter att ta ur den där delen utan med den här nyckeln. Så om husfar åkte till skogen, då kunde han till exempel låsa den här så ingen kunde komma, då tog han med sig nyckeln. Det var det. Det här är kärl uppifrån de västdalarna. Och det här, de går under namnet bollar, ölbollar
och dricksbollar och så vidare. Det är det gemensamma namnet på de här, de där kärlen. De är ju väldigt dekorativa och fina. Fäbodkärl, de här som står här. Den här är från 1728. Och ett fint bomärke. Och sen är det de här skyddssymbolerna som ser ut som ett E. Och ett soltecken. Och här är också ett soltecken. Så det där är tydligen några symboler som betyder någonting här uppe kring Sälenfjällen, och det är det här är ifrån. Fina in det är de. Är det asp det? Nej, det är fura. Den är fura. Ja. Det ser jag. Ja. Allihop de här kärlen här är så kallade, är gjorda på så kallade kosor, utväxta på gamla furor. Och de är uppifrån Västdalarna allihop. Och det är inte något mycket text på dem, men det är ägarinitialer och årtal. Den här är ju väldigt gammal, 1713. Fint bomärke. Mm. Och ett fint bomärke. Här är det ett tillägg. Ja, det är någon senare ägare som har klämt dit sitt. Ett nytt märke. Visst, en ny släkt antagligen. Det är ett väldigt fint kärl, men ingen text på den där. Men det är tydligen också en 1700-tals sak. Och det där är ju gamla. Den där du tar i nu är från 1797. Per Olsson, 1797. EPS. Ja, ägarinitial. Och den här är ett så fint kärl. Jag tror det är det finaste jag har, för det är så fint inne i sig. Men det här är 1720. Och här har vi de här skyddssymbolerna som ser ut som ett E och ett sol, vad det nu betyder. Och ett fint bomärke. Ett pangkärl. Den där fotograferar insidan. Se vilket fint kärl. Och vad mycket mjölk det har varit där det en gång i tiden. Den där har jag köpt direkt på en fäbod uppe i Sälen. I fjälltall. Ja, och det var så att den fäboden skulle läggas ner. Så det var sista sommaren de var där. Jag har köpt flera kärl, för då tippade vi väl med dem, sa de. Ja, det här är vanliga hinkar. Det här är en väldigt vacker hink. Och välgjord och så där vidare. Nästa kärl, det här. Det är smörtillverkningar igen. Till tvätta smör i. Det här är ett smörbyte. Ifrån Hoberg. Är det här. Och det här Hobergarna, det var så väldigt skickliga lagmakare och snickare. Och det syns ju här hur väldigt vackra de är. Och den här slutligen. Där står det text under. Det är AES. Anders Ersson i Hoberg. Ja, det här är en sån här allpall som dök till allting. Den brukar stå framför spisen när de sätts när de gjorde eld och så där vidare. Det är
ett fruntimmers namn inritat här. MND. Till exempel Matilda, Nils dotter. 1815 och ett bomärke. Så den här, den har stått antagligen framför en spis och de har sett sig där när de har gjort till och så vidare. För det syns det har inte använts i någon lagård, för då håller de sig inte så fina. Det här är en klövje till klövje. De hängde klövjekorgarna här i och sådär, och sen slängde de över en säck eller någonting och sålt själva på hästryggen. De här klövjesadlarna var väldigt vanliga på finnmarken där inga vägar fanns, utan ofta så fraktade de på hästryggen. 1793 är den ifrån, så det är lite aktningsvärt. Ja, det här är en linhäckla. Och den här är rolig. De drog alltså linaxlarna och linstråna igenom det här och för att få ut trådarna ur det. Men det roliga med det här, det är att den som har sett har gjort den här. Han har tydligen, det är från så tidigt datum, i början på januari. 5 januari 1810, och titta hur 1810 är skrivet, 18010. Men det är inte så konstigt, han har skrivit 1809 förut. Han hade inte hunnit vänt sig på de där 5 dagarna med, utan han har fortsatt med det här 0 och 10. Det här är en ganska mångsidig användning, den här saken. Dels hade de det här som lyktor i smedjorna. De eldade det här, och det var det enda ljus de hade det. Dels hade de det här i ekorna på bakstammen och eldade här också, och fiskarna drogs till ljuset, och sen stod de bredvid med ett ljuster och högg fiskarna. Sen användes det också hängande vid de öppna spisarna. Så det var en viktig ljuskälla. Du behöver klipp. Ja, det här är skumslevar och olika storlekar. De där. Och det där är det grötkräkla. Jag vrider lite undan för undan så det. Ja, det här är grötkräkla. Och den här, det har min farmor ordnat så den vart att se ut så här. Hon brukar gå ut på skogen här på vårarna, och på lämpliga ungtallar knöt hon upp kvistarna så här, så det vart den rätta lutningen. Och sen fick de växa så där ett par år, och sen skar hon av dem. Då hade hon sån här fin grötkräkla. Och det där var ju någonting som skogvaktarna var oerhört förgrymmade på. Men du vet ju att gummorna, de gick ut och gjorde sina kräklor samtidigt som de gjorde vispar utav björkris. Ja, det här kärlet, det här är egentligen nere från Värmlandshållet vad jag tror. Och det är från 1799. Och det är väldigt påkostat med dekor, streckdekor runt omkring. Ett otroligt fint kärl, och så fint inne också. Och syns att det är mycket använt.
någonting som heter ändlöst trä. Och det här har använts utav en klok gumma nere i Julsjö. Det här hade hon och gjorde medicin. Hon plockade örter och koka. Men sen för att den skulle verka ordentligt så hällde hon den genom ett sånt här ändlöst trä. Och då först fick den sin fulla kraft. Ja, det här är ett ändlöst trä och det är ifrån Hoberg. Och det här var det en gubbe uppe i Gräsån i Jensen. Han var så kallad kobotare. Han bar det här med sig när han gick i gården när han var tillkor, kallad kor var sjuka. Han plockade också örter och koka och sen läste han ramsor och slog medicin igenom det hålet ner i stäva och sen skulle djuret ifråga dricka ur den. Och det som var viktigt med tändlösträ var att man fick inte tälja för mycket utan helst skulle det vara alldeles naturligt och det skulle vara riktigt bra och det syns det inte nå förbättrat. Ja, det är en vanlig smörask. Det är inte mycket att säga om den. Det går i 7 hektar smör. Och det där är en fårask. Och den är försedd med åsar inne så att inte fåren skulle ligga i fukten. Den är alltså välgjord. Det där är en vanlig bolle. Men visst är det årtal, den är visst rätt så gammal. 1841. Ja, 1841, ja. Det här är en riktig bolle, Västerdalsbolle, en filbungskål alltså, utan årtal. Det där är en saltströare med ägarinitialer. Ja, det där är ju vanlig skål och likaså det där är ingenting att säga, något särskilt om det. Det är filbungskålar. Och det är en snusask, traditionell stil. Ja, det är en grötvisp, rejäl, tydligen till stor gryta. Och det är en sån där liten kaffeburk. Den är ju så liten så den användes bara för sådana där saker som inte det fanns något mycket utav. 1859 tror jag. Ja, det ska det vara. Och det där är en kaffekvarn. Kaffemalare heter han. Någonting på 1850-tal. Den har en väldigt fint märk. Ja, det är det. 1857. Ja, just. Den där är från den tid då strax kaffekvarnarna kom sen. Ja, sen har vi träkärle. En flat tallrik och den är väldigt gammal, 1776. Och sen är det trätallen. Ja, det där är mjölkpoletter från den gamla kooperativa föreningen Tor och den gamla Grängesbergs mejeriförening. Det är för 1 liter och 2 liter och 3 liter. Motsvarar värdena. Husmödrarna gick och köpte sånt där när karlarna fick likviden. Och då behövde de, om de skickade ungarna sen och köpa mjölk, behövde de inte skicka med pengar utan då skickade de med en sån där. En väldigt fin motor.
väl använd. Ja, jag med. Det är det. Och den där är också en trevlig liten skål. Flätar utav rötter. Där är det egentligen finare än vad den ser ut för. Och sen är det grötskålar. En väl använd skit. Jajamän. Och det där är också en med en grötskål. Ja, bomärken. Det är bomärken i alla fall. Det är konstigt, den där täljer utav arl. Den väger ingenting. Det är en vanlig. Den är mjöl. Och det här är, ja, det är ett mjölkärl. Det där är ju inga som helst konstighet. Och det här också. Ja, den är ju lite snyggare. Det är ju en vanlig fäbodskål där också. Det är ett mjölkfat. Inga årtal. Men en del ägarinitialer är det, och ett bomärke. Och det är ju en vacker skål och slät och fin. Annars är det inga särskilda kännetecken på den där. Han jobbade det. Ja, det har han. Special. Ja, den här halmkronan här, det är julgranens föregångare. Den är från gränstrakterna mellan Dalarna och Hälsingland. Och den här, som där det hängdes över julbordet under helgerna, jul och nyår, och sen hängdes den undan igen. Den tillverkades utav en speciell sorts råghalm som de sålde och skördade bara för att ha och göra halmsaker utav. Och den är ju utomordentligt, det måste ha stått lång tid att gjort en sån här. Ja, det här var halmkronan alltså. Som var vanlig i delar utav Dalarna och överallt i Hälsingland. Och den hängde alltså över jul- och nyårshelgen. Sen hängdes den undan till nästa helg. Så den skulle hänga över julbordet. Speciellt odlad halm hade man gjort den där utav. Ja, här är det en sån där liten grynburk igen som användes till allt möjligt. Fint en. Och med text i botten, en hel massa. 1810 är den ifrån och sen har någon ägt den 1880. Och det är fruntimmers namn. Hela vägen. Vad den används det är ju svårt att säga. De kanske har haft några prylar. Det här är en fäbodkullas, en vallkullas filbunkskål. Den är full utav namn runt omkring här. Olika vallkullor som olika årtal på 1800-talet har haft den här med sig i sin massexkund. Det är inte mindre än 8 olika vallkullor som har listat sitt namn här. Namn och födelseår och årtal har de ristat in när de har setat och väntat på medan korna har idisslat och så där vidare. Det är en fin sak det där.
Ja, det här är en mjölksäl. Det här är från 1818. Och ett bomärke. Det här är inga årtal, men fina bomärken och ägarmärken. Och det är ett mjölkfat. Otroligt fint. Ja, det här, den här den har jag köpt på en auktion som i tron att det var en vanlig mjölkpall. Men sen visade det sig när experter kom hit att det är en förlossningspall. Den är uppe från Orsa och det är typiskt för Orsabyn Heden. Det här att de ofta föddes sittande. Så det är alltså en sån sak. Den är märkt 1831. 1831, ja. Per Ersson är namnet. Det här är en födingskorg. Det var ju vanligt, barnsängskvinnorna, grannkvinnorna, de skulle ju komma med uppvakta med diverse saker. Det här är en sån där födingskorg som användes överhuvudtaget med fester för att bära med sig födingar. En läxanskorg. Ja, det är tre smörkärnor i olika storlekar. Den gamlaste av dem, det är den här. Och den är ovanligt gammal för det var en smörkärna. Den är från 1786. De övriga är ju lite nyare. Tack för att ni har tittat på den här filmen. Det här är en unik film på det viset att det finns bara den här. Det finns bara det här exemplaret vi tar. Jag är mycket glad att vi fick göra det här. Och att jag fick Birger Lundbergs intressanta berättelser om sina mycket gamla och fina saker som han har. Tack ska ni ha. Jag heter Gösta Magnusson och min son Roger har filmat det här.